Jag bor i en bil, ja, jag bor i en bil. Moppa jävel. Och Leif Volvo. Hallå. Nej, man, tjena. Jajamän. Hur fan kom du in här? Ja, fanns ingen dörr. Fanns det ingen dörr? Ja, just den bredvid grannen här tidigt i morse. Ja, välkommen hem till Leif då. Det är jag som är Volvo-Leif då. Och där, här brukar jag laga min mat här då. Lite spis och fläkt här som jag håller på att renovera lite, så jag skrapar bort lite färg. Lite grann här och det vet jag inte riktigt vad det är. Jag tror det är något typ av skafferi då. Om ni hänger med in här så ska ni få se det jag renoverar här. Här håller jag på att lyfta ut spisen då. Lite grann här. Han lite drag på det punkten att jag har kallt in här så lyfter. Nu får ju stänga igen här lite grann så får man elda lite så blir det lite värme inne. Men det behövs ju nu när det är sommar då. Så där har jag planer på att göra en sån här divansoffa då. I framtiden här. Sån här brukar ju förvara lite annat. Lite soffa till Volvon då bland annat. Lite olja om man har gömma undan då. Sån här brukar man ju liksom ta och snygga till frisyren lite grann innan man ska upp och ragga brudar då. Men ja, alltså ska vi gå upp och kika eller? Törs vi det eller? Tror du att kåken kommer rasa ihop? Ja. Ja, men här finns det då klädhängare. Gästerna har satt upp här. Jag har byggt det själv. Stabilt virke. Från 1600-talet, tidigt 1700-talet då. Här håller jag faktiskt på att renovera. Det är mycket grejer här, mycket grejer. Det här är ju anledningen till att jag inte vill släppa upp det på våningen för att jag håller på att renovera lite och så då. Så att det här är ganska färskt virke egentligen då, men det är liksom jag håller på att riva ut lite grann, utan det har ju rasa sedan länge tillbaka här. Jag hade planer på att sätta upp en sån här takfönster här, över här liksom. Och så göra ett hål i tak, men då tänkte jag att då kommer det ju regna in här. Men jag vet inte. Det ser ju ganska bra ut. Här har det varit lite party då ibland. Sen är lite arbetshandskar då, lite veckes fönstershit. Så man har kättat runt fönstren så att det inte möglar och torkar ihop då. Men ja, det här är ju stabilt, gammalt. Här har vi ju diskmedelsflaskan som jag brukar tvätta mina Volvo strögarjackan liksom. En morgontidning här som jag brukar läsa lite i, läsa lite korsord och skicka in så jag kan vinna det. Grann så att brudarna säger vem man är och så liksom. Men som sagt, dörren, det har ju grannen rivit då. Så ja, vad säger man? Vi tar väl på skon och så drar vi helt enkelt ut på Strög. Det är perfekt. Och du sa inte med skon, det gjorde min gammal farfar. Han lever inte någon mer, men han dog i Volvon faktiskt. Att det var ju skönt för honom att det gick så fort som det gjorde då. Så att, det var ju en sån här driftingkurva faktiskt här utanför kåken. Ja, jävla tragisk olycka egentligen. Jävlar vet du, det satte mig och jag fick ju ont i ryggen som satan. Men ja, vad säger man? Vi går väl ut till Volvon så raggar vi lite brudda tycker jag.
Så att ni får hänga med ut till golvet så kör vi. Ja, ni kommer ihåg att låsa dörren också. Väldigt viktigt. Så att det inte kommer in några objudna gäster. Så de låser ju. Då går vi hit mot Volvon. Och tittar, här står ju pärlan. Då kan ni undra om man startar. Det tror jag faktiskt ni gör. Ja, men hej då. Nu ska jag visa mig min Volvo 745. Här då. Det är ju då en. Här har vi redig motorn då. Och här har vi lagat med tändstift. Så att det är Volvo på riktigt som det ska vara, allting komplett. Från grunden, originallack, allting. Så tänkte vi starta väl den här, så tar vi väl en liten sladd och böna loss lite. Så vi kan hitta på något frumtimmer efter vägen sen. Vi startar upp den på sig. Ja, som ni hör så går den ju ganska gött. Men som man brukar säga, gott är ju gött. Så vi tar väl en driftingvända. Ja, det släpper ju direkt. Jävlar du! Det låter. Nu kör vi brudar! Jävlar! Nu ska vi sladda lite här. Jag visar hur man gör. När man har lite så här. Och så när man får oss på. Volvo! Då kör vi. Ja, nu lyser in där lite grann där, men där, nu så var den släckt. Ja, då strökar vi och letar brudar då. Snusen på plats, viktigt när man kör. Och så jävlar vad det går. Brudar! Ja, viken så bra. Och ragga brudar, det har man. Men, vad man säger? Förbannade jävla BMW-raggare. Nej. Nu ska jag upp till Umeå. Hitta riktiga brudar istället. Så vi ses i nästa video, helt enkelt. Hej, hej! Köpte en Chevrolet från 63 och rev iväg mot stan och skulle se om den fanns något att sätta staken i.
gasa